Ja, det känns jättebra och på sätt och vis oväntat. Jag hade faktiskt inte räknat med att få något stipendium idag, så jag känner mig väldigt, väldigt tacksam över det. Ja, stipendiet betyder ju ett kvitto på att vi gör något bra, att vi gör något rätt och att det lönar sig, inte bara för att man får ha kul, utan det finns liksom det finns folk som uppskattar det. Det betyder ju väldigt mycket. Det här stipendiet betyder att att mitt jobb har varit bra. Man kan ju ha lite att man känner att det där gjorde jag inte så bra, eller det där kunde jag gjort bättre, men det här säger verkligen att du gjorde bra. Du kan vara nöjd. Estet har betytt allt. Från dag ett har det funnits lärare som har varit engagerade, som har visat uppskattning för allt man gör och som inte har slagit ner ens idéer utan alltid peppat. Och även om de inte har varit så bra så har de sagt, men du, kan vi göra det här bättre istället? Och det är en fantastisk plats att växa på. De är verkligen såna fantastiska eldsjälar, lärarna här. De gör verkligen allt sina elever.